Hej hej och välkomna till en liten unboxing-video av Skylanders. Skylanders skickade massa såna här prylar till mig som jag tänkte att vi skulle ta och titta på idag. Det här är startpaket. Det ska alltså finnas fordon i det här, typ bilar, båtar, flygplan och så vidare. Så att det jag ser här, det är två gubbar, en bil och ett flygplan kanske. Och sen någonting i mitten som ser ut som en kopp. Det är alltså ett startpaket så att det är ett spel med i den här. Ska jag ta och titta på nästa grej? Ett till startpaket med vad som ser ut som två gubbar och en bil. Vad står det? Super Shot Stealth Elf. Ja, det låter riktigt coolt i alla fall. Jag har aldrig spelat någonting liknande det här, så att det ska bli riktigt roligt att få testa det här faktiskt. Här har vi en till. En motorcykel. Ser ut som, om något slag, Crypt Crusher. Kanske någon, kanske kan ha sönder grejer. Jag vet inte riktigt vad man gör i spelet än, så att ni får jättegärna rätta mig om jag har fel om någonting här. Här har vi en Hot Streak. Och det låter ju i alla fall i mina öron som någonting typ eld, kanske. Ser rätt varmt ut på bilden där i alla fall. Här har vi en ubåt. Dive Bomber. Det kan ju vara så att det kanske går att, ja, vet inte, bomba saker. Nästa pryl är en Sky Slicer. Alltså ett flygplan helt enkelt. Sen har vi den här som ser ut som en groda eller något. Nej, en katt. En katt med grön armor. Steel Plated Smash Hit. Han har någon typ av klubba där. Här har vi en liten Dive Clops. Den där gubben kanske kan dyka under vattnet eller någonting, jag vet inte. Det går alltså ut på att man ska ställa de här gubbarna på en platta som man kopplar in i sitt Xbox. Och så får man gubbarna i spelet. Sen kan man göra olika kombinationer och så med det, men det ska vi titta på sen. Det där är någon fågel, den kanske kan flyga. En till farkost. Sea Shadow. Så lär ju vara en båt antar jag. Den här tyckte jag var riktigt cool. Fiesta heter den. It's party time. Den har någon typ av tuta eller någonting. Jag antar att det är ett vapen. Men själva gubben ser riktigt häftig ut. Ser ut som ett skelett på en hoverboard eller någonting. Sen har vi här Sea Racing Action Pack. Det ser ut som Triton kanske. Den här havsgubben. Med en liten ubåt. Jag kan tänka mig att om man ställer de där två på plattan så kommer det liksom, det är hans båt. Det är hans tillbehör det där. Så att då kanske han blir extra OP på något sätt. Ja, det var allt. Då ska vi dra igång spelet och se hur det ser ut inne i spelet. Ja, då var vi inne i spelet och UFO är med här. Ja, öppnas min lucka nyss för dig. Ja. Ja, bra. Var det du som gjorde det? Nej, du igen. Okej. Okay. Det hände så här idle animation. Aha, UFO alltså den med ögat. Hej, hej! Den med ögat är UFO, den med ögonen, det är jag. Så jävla snyggt spel! Ja! Jag har kört en liten bit här, typ 10 minuter kanske, bara för att fatta hur det funkar överhuvudtaget. Åh, wow, ja, miner! Ja, det är mina miner. De kan man gå på. Jaha. Vi ska samla lite pengar. Här kan man till exempel dra i en sån här. Oh, en slottmaskin! XXXXXX, för att trycka på nu. XXX! Ja, det var du som drog i. Oh, jäklar! Mycket pengar! Jag tror du vann. Ja, det gjorde jag. Fick jackpotten direkt. Sky Slicer Hat! Oj, 7 rustning, 15 fart. Den 15 vill jag ha. Fart? Andra spelaren är upptagen. Fick du också den, eller? Jaha, okej. Okay, jag tryck på nej. Jag trodde jag snodde den från dig i så fall. Jag fick hatten! Vad hette min gubbe? Kan man... Dark... Ja, det står ju Stealth Elf! Stealth Elf, ja, just det. Det står ju där nere till vänster. De här... Aj! Kan man döda dem där, tror du? Det kanske är typ som bussar. Ja, precis. Vi måste akta oss för dem. Den där kan vi skjuta. Det är ju inte en dive clops sätter in, ja. Dive clops, ja. Det är väl som Cyclops, fast han dykade. Ja. Jag vill... Det är sånt här spel när jag måste skjuta på alla lådor. Ja, ja, det ska man göra. Man ska samla in allting och döda allting på den banan. Ja, precis. Åh! Hjälp mig! Jag kommer! Jag kommer! Åh, vad var det där? Jag kan inte hoppa upp här för tjock. Jag fick ett paket. Oh. Och vad ska jag göra? RS, det är right. Ja, du får skaka på spaken. Aha! Jag fick en hatt. Kan jag ta på mig den, tro? En krans? Blomsterkrans?
20, plus 20 crit. Den tar vi. Det vill jag inte ha. Vill du ha den? Ja. Åh, snygg gangsterhand. Ja. Oh, nej. Pizza. Pizza. Vi delar tydligen på typ pengar och pizza och så. Aha. Vad har man pizza till? Är det mat? Är det liv menar jag? Det mat, kan det nog vara. Mm. Pizza, vad är det? Är det mat? Ja, är det mat, ja. Kalima. Kali. Han får inte skada fångarna. Ja just det, jag måste läsa här. Ja. Du måste använda flygfarkost för att skjuta ner stridsvapen där eller flygplanen. Okej, är det det? Jag har ju det på. Är det det jag har här? Det är den där med skarpa vingar där va? Mm, hur, jag kanske... Du måste lägga den på plattan. Ja, jag funderar på, jag trodde att det var en, men det kanske var en båt jag hade. Ja! Den andra som ser ut som en rocka, det är ju en, det är en båt. Ja, men det är den jag har. Ja, du ska ha den andra. Du ska inte ha en båt. Jag har den och en bil. Ha, men du har väl den som ser ut som en triangel? Som en silvrig. Silver och svart. Blå. Vänta lite! Ja, någonting som ser ut som en flygplan. Ja, ja, jo, här har vi en. Men jag ska bara öppna kartongen. Ja, okej! Okay. Sky Slicer heter den. Ja, exakt den ska du ha. Ja, så tar jag den. snabbt. Den har jag kört med. Den flyger man som en kung med. Jag ska snabbt öppna den här kartongen som är väl förpackad. Mm. Mm. Jag skjuter det för länge. Har du... Du har inte hoppat in i din eller? Nej, den kommer inte komma fram först. Du sätter den på plattan, tror jag. Aha! Men det är lugnt, jag går här och skjuter lite. Ja, gör det, för jag... Den här är barnsäker, tror jag. Men vad fasen! Det var relativt enkelt att få på den här kartongen. Ja, jag kollade på fel sida. Ja, okej. Okay. Jag slet i baksidan fast den var öppen på andra sidan. Ah, där ja! Finns det en gubbe till den där? Jo, jag tror att den hör ihop med fågeln som jag har. Ja, där hittade jag den. Ja, det är kartonger över hela mitt golv nu. Ja, jag hade det igår också. Jag fick rensa som lägger allting i en stor sopkartong eller soppåse. Ja. Där ja, Stormblade. Precis, jag bytte gubbar där lite snabbt och smidigt. Nu blir du supercharged. Jag ställer alltså, byter alltså gubbar på den här plattan som man kopplar in med USB:n. Mm. Då ska vi se, ska jag gå ut här nu då? Då hoppar vi in i den där. Ja, det stod... Aha, det stod RB där. Det missade jag. Undrar om vi får... Oh, det är... Oh, wow! Är det jag som flyger? Nej, det var jag som flög här, kanske. Du flyger. Ska jag... Ah, jag ska få skjuta. Vad ska jag skjuta på? Skjut de pilarna där. Alltså, det är flygplan där. Ah! Det försvann de, om de kom till den. Där, de där ska vi åka igenom, ja. Ja, vi tar... Så! Det är poäng, eller? Där, RT för att flyga snabbare. Ja, jag gasar nu. B, Stormblade. Ja, jag har olika knappar, eller? Raketer! Ja, olika... Just det, där var siktet. Olika attacker. Så har vi... Där ska vi ha en sköld! Det här från ting. Stormblade! Jag håller på att prova alla grejer som... Ja, det är bra. Jag ser när du trycker X, Y och B. Ser alltså, ser du det? Kolla här då. Ser du? Det bara trycker. Ja, jag ser. Och jättesnabb. Aha, nu är vi på en sån där. Vad sa han, sa du? De var under angrepp. Ja, okej. Okay. Jag har beställt en sån där grej förresten nu. Så jag kan höra sen. Det är hur bra som helst. Ja, det är jättebra. Det ska bli otroligt roligt, roligare. Ja, det blir mycket mer känsla när man hör vad man säger. Ja. Skjut an! Jag försöker! Jag tycker det var roligt att det var på svenska det här. Ja, faktiskt. Det känns som en tecknad film. Ja, det gör det. Det är någon så här, en film som man får bestämma vad som händer i, typ. Mm. En så kallad interaktiv film. Film? Ja. Nej, det finns inga riktiga sådana. Ja, kanske. Alltså det kom väl så här såna på 90-talet, såna på CD-ROM släpptes med filmer och så. Gjorde det? Ja, så hade de filmat på riktigt. Sen fick man typ välja vad de skulle göra. Aha! Ja. Oj, jag tror vi får poäng. Poängar. Dåliga B-skolor. Ja, vi ska... Ja, där är någonting. Det där ska jag skjuta. Kanonen! Oh, jag skjuter jättemycket. Jag skjuter jättemycket. Och... Oj. Nu är inte jag så här jätteduktig på att skjuta på med joystick. Men du dödade skeppet, det är bra. Det gjorde jag faktiskt. Jag har valt på näst lättaste. För att jag visste inte vad jag... Vad
vad man skulle göra i spelet. Så jag tänkte, nej, kanske är jättesvårt. Och nu rankar jag upp. Då vart jag level 2. Oj, oj, oj. Välj en kraft. Den andra spelaren är upptagen. XP från besegrade fiender är värt mer. Okej. Okay. Nu ska vi se om vi kan. Vad ska vi göra nu då? Den där. Ska vi ha den? Eller vi kanske är där. Jag tror vi ska landa där. Aha. Så är det ju mycket möjligt faktiskt. Mm. Det kanske så... moderskeppet. Ska vi ta och passa på och skjuta lite sådana här precis? Ja, ja. Och här till exempel. Kan vi ta den här skölden? Oh, den där var cool. Ja. Odödlighet. Du... Då kanske... Är det här minigun typ som jag skjuter med nu? Jag vet inte. Jag ser bara att den där snurrar. Jag hör ju inte. Vad händer när du trycker på B förresten? Ja, det är det jag gör nu. För det är som en virvelvind på den. Ja, precis. Jag kanske blåser. Supercharged. Ja, vi landar här i alla fall. Man kanske har det på andra ställen. Ja. Just det. Det här var ju alltså gubben som tillhörde skeppet. Mm. Då vart vi supercharged. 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 Och då blir den bättre på något sätt. Ja, det finns liksom unika kombinationer så de passar ihop med varandra. Då får man liksom ett bättre skepp, vad säger man? Ja, så kan man säga. Ja, det blir själva, alltså gubben och fordonet blir en bra grej. Mm, det kan ju hända att den blir snabbare kanske, eller att den har starkare vapen. Ja, precis. Eller någon så här extra power. Ja. Det här tycker jag är skitcool. Ja, ja, det var, jag gillar så här spel med såna här jättefärger. Ja, faktiskt. Det är skönt att titta på det här. Jag skulle kunna titta på det här om det var en film. Det håller jag med om. Jag vill ha det som film. Ja, för inte? Kom säkert. Jättesnyggt. Han ser ut som en liten växt. Kolla på honom. Och sen de små trådarna i huvudet. Bebistrådar. Ja, det finns någon tecknad bebis som har typ två trådar i huvudet. Ja, och sådana tänder också säkert. Ja, det var ju någon sån här typ säkert när vi var små fanns det någon tecknad barn. Nej, inte om er, sir. Vad säger de? Är han rädd eller han arg eller? Jag vet inte. Nej. Jag hoppa över här står det också. Ska vi göra det? Ja, hur gör man det? I. I, då trycker jag på I. Han är också snygg. Ja. Ja, ja, han är någon typ av mullvad. Jag var en... Ja, det där var en fågel. Och du... Jag är någon... Ja, du var ett cyklop. Ett öga, ja. Ja, ett öga. Nu landar vi på Skylanders Akademin. Aha! Okej. Okay. Då kanske det finns massa så här som oss där. Mm, det gör det. Så att inte vi behöver känna oss utanför. Jag tror det här man väljer typ race och äventyr och sånt. Aha! Och sen det är typ man, det är hubben man utgår härifrån. Vi kan kika runt lite och se vad som finns. Ja! Hugo, trodde aldrig jag skulle få se akademin igen. Tack så mycket, Skylander! Jag sa ju det precis också. Ja, ja, det var ju tråkigt. Sa jag det? Jag sa det inte i kör, va? Nej, det var lite efter. Passen också. Åh, oh, ännu värre. Och vi behöver honom nu mer än någonsin. Mer än någonsin. Låter han sådär? Ja. Jag hade ju ljud på en stund innan du kom in här. Ja, just det. Innan jag började spela in. Woho! Jäklar vad en flagg iväg. Vad gör man här? RB. Oj. Vad händer nu då? Gali! Galima! Härifrån kan jag sätta dig i kontakt med ledningscentralen. Så att ni kan gå samman. Ja, det är här multiplayer-grej typ. Aha, ja just det. Man kan ta en utmaningar. Mm. Det här måste ju vara någon typ av... Ja, men nu... När den lyser så behöver en annan portalmästare hjälp. Och här är mina vänner då. Okej, andra spelare är upptagen. Ja, jag vill inte bjuda in någon där. Okej, så. Hoppet. Men det finns vatten någonstans också. Ja, ubåtar finns det att köra i. Ja, precis. Men nu... Eller? Ja... Vi kan rejsa. Ja, det kan vi göra. Ja. Ska vi rejsa? Vi rejsar här och ta. Okej. Okay. 1, 2, 3! Nej, det är lika snabbt. Ja, jag tror vi är lika snabba.
Oj! Hej! Buzz! Han ser ut som en gammal pirat. Mm. Hemliga ninja-uppdrag. Han har ju träben i alla fall. Så. Ja, det har han. Och luftrögast. Ja, då måste man vara pirat. Mm. Han är så här luftpirat. Det kan man vara, ja. Det kan man vara. Gribbles! Det här jag får dig topptrim inför striden mot kaos. Oj. Aha. Kan man... Beställde den från senaste katalogen av månadens medhjälpare. Jag vet inte vad det är för någonting. Var det leksaker eller ska vi rädda dem? Det är bara att dra i spaken för att sätta igång med din träning. Aha, okej. Okej, så han tränar upp oss. Oj, jag kan skjuta. Det flyger fjädrar när jag skjuter. Jag går sönder lite grann. Ja, för du har väl någon sorts minigun, tror jag. Ja, soldat 113-5. Ja, soldat 11, 3 och femtedelar. Ja, 113 femtedelar. Ja, ja. Nej, det är inte minigun, det är bara ett skott. Vad var det som jag hade annat? Wow, jäklar vad snabb jag var. Wow, vad hände? Jag byter gubbe! Jaha. Den här, super shot stealth elf. Wow! Den jag hade ju bruppa. Stealth elf. Ja, den ja. Då måste jag också byta. Ska vi vara samma? Jag vet inte. Jo, men det måste man kunna vara. Mystisk mästare över elementkolf. Elementkolf! Vad är det här då? Deras element måste också matcha. Är det något race här? Jag vet inte, jag kan inte trycka förbi. Nej. Jag säger Grisso, vem bryr sig? Det gigantiska boom pang boomerang. Ja, okej. Okay. Konstigt. Nu byter jag gubbe. Mm. Vad får du nu då? Hot streak. Ah, oh, yeah. Det är coolt där, tycker jag. Ja, det här är coolt. Nu blir det supercharged. Ja, nu blir jag specialgubbe. Mm. Vad var han hette den här nu då? Den heter Spitfire. Spitfire, ja precis. Den här är grym. Om man drar lite i joysticken så kan man gå sakta. Ja. Och sen kan han göra så här. Pio! Nej, pio! Hålla! Jag blir osynlig! Ser mina ögon. Ja, och geväret står kvar. Ja. Det här tycker jag är coolt. Pio! Ja. Pio! Också göra så. Kan jag hoppa också? Vad kan man göra? Wow, vad gjorde jag nu? Det är en skylt. Nu trycker jag på skylten, tror jag. Hoppets glimma. Uppgifter. Prata med Mags. Oh, nej. Mags. Inte just nu. Nej. Pengar! Kan man hoppa ner här kanske? Ja, jag måste se vad det här är. Nej, det står kasta en sten i önskebrunnen. Jag glömde läsa. Gör det, du kanske får det coolt. Ja, jag fick någonting. Extrem vikinghatt. Jag vill också kasta pengar. Plus 15 krit plus 10 elementkraft. Den tar jag. Den passar nog på mig, tror jag. Placera den legendariska skatten i akademin för att ta reda på vad den kan göra. Andra spelare upptag. Oh, jäklar vilken kolla jag hade. Nu ska vi se här. Nej, det var en vanlig tjockis igen. Vilken jäkla hatt. Katt, hörde du säga. Katt! Ja, det var ju jättekul. Kolla. Jag tänkte den här gubben. Ja, det är horn. Ja. Jag vill också sutta ner. Ja, man tror på RB. Ja, det kommer inte upp något sånt där för mig. Aha, det kanske är cooldown. Ja, så kan det vara. Får köra sen. Jag hoppar ner i brunnen. Nej, det gick inte. Nej, det gick inte. Det här då? Det står en fjäril. Är det Mags? Nej, Mags var handen uppe. Aha, vad är det här då? Här kan man köpa nya förmågor. Okej, okay. Flammande vrede, intensiv vrede. Den där vill jag köpa, den där vilka awesome. Den sista. Alltså, köpte du någonting? Ja, jag köpte en ögongejser. Okej. Okay. Utöka din närstridskombo med ett brinnande snurrfall. Snurranfall. Snurranfall. Tryck i för att snurra upp i luften och skapa en tromb av eld. Den köper jag. Det lät coolt. Och det är inte dåligt. Det lät jättehäftigt. Den ska vi testa. Tackar! Vi går ut här. Kan jag undrar om jag kan använda den här. Wow! Åh, jäklar! Ögongejser! Ja, det var den du köpte. Du kan hålla in den hur länge som helst, eller? Nej, nu tog det slut. Den här tyckte jag var jättehäftig. Sluta skjuta! Wow! Kan vi gå till vänster i en sväng? Mm, titta läget. Ja, för det här stället måste man nog... Eller måste. Men det är nog här man hittar allting. Så... Ja, det här är det precis. Själva hubben. Kan jag...
Behöver du flygfarkost för att komma in i zonen, säger han. Aha, men nej, jo. Fast då måste, ja. Jag kan ta den där. Så, ja, du får ta din. Då får jag ingen special, men det blir en, ett flygplan i alla fall. Ja, för det hjälper vi inte ifall jag sätter mig i fågeln. Nej, jag vet, nej. Jag vet inte, oj. Jag hoppar in i den. Vem är det som kör nu då? Det är du som kör. Det är jag som kör. Han kör sig själv. Nej, nu får jag köra. Aha, okej. Okay. Flygtestområde. Aha. Kan jag skjuta någonting här? Eller för att träna flygning kanske? Så det är så fint med molnen och så. Ja, det är det. Kan du åka rakt ner och bara åka ut ur världen? Ja, vi kör ner här. Nej, han styr av sig själv. Aha, okej. Okay. Ja, man fick inte det. Nej. Kan man titta typ om man åker högt upp kanske så man kan titta ner på världen? Vi ska se. Har du någon sån här boost-knapp? Där tog du stopp. Det var som ett tak här. Aha. Men det finns ganska många små öar och grejer runt omkring här. Ja. Men du bara kan åka ut i dem. Ja, kanske. Stopp. Gå ut i det här. Nej, det gick inte. Okej. Okay. Aha. Ska man... Men det är ju pengar i de här. Ja! Så att... Då kan man ju faktiskt få pengar bara av att köra... Så här om det är någonting man... Ja, men jag vill köpa den här. Ja, det fattas 100 spänn. Ja, men det tror jag. Då så kan man ju typ hoppa in och köra det här. Ja, så får man lite kronor. Jag tror man får mer ifall man kör själva äventyret faktiskt. Ja, uja, det får man säga. Första man gjorde fick man ju massor med pengar. Ja. Man körde den där tunneln. Men ni får jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp om... En tumme upp om vad ni tyckte. Ni får jättegärna lämna en kommentar om vad ni tyckte och en tumme upp. Vi kommer att lägga ut mer videor av det här. För att det här var coolt. Ja, det kommer några fler. Jajamän, det gör det. Så att ni får skriva vad ni tycker och... ja, vi hörs imorgon. Det gör vi! Hej då! Dra iväg, hej då!